Så där. Då ska jag ta och markera med ett digitalt verktyg. Området som kan beskrivas av de här båda olikheterna. Så jag trycker där då på inmatningsfältet och så skriver jag y är mindre eller lika med och så får jag 2 minus x. Så trycker jag enter. Och så tar jag nästa y. Då ska det vara större eller lika med. Sådär. 2x. Minus fyra. Trycker Enter. Och så sen så ska vi titta på det här området. Då får du då det här området som svarar mot det här systemet. Det är då det området som blir markerat både av den första olikheten och av den andra olikheten. Så området blir lite mörkare markerat. Så det är det här området som svarar mot det här systemet av olikheter. Det här området svarar bara mot den ena och det här svarar också bara mot den ena. Så det är det här mörkare området som svarar mot båda. Så det är det som är vårt svar här.